ska vi gå en finare detta, va? Tycker. Men ska vi jag tycker bra så. Vi går. Köra. Vi går. Nej. Ska vi köra från slutet? Det tycker jag är för tufft. Ja. Man ska parkera. Man ska flytta på. Oj då. Det är ganska bra park. Jag blir träffad igår här. Jag ska sitta ner. Så det är paus, va? Jag ska. Nej. Det är kylt. Klockan är kylt. Det var inte meningen. Jag såg mig inte för. Här, vad gör man? Jag ska äta där inne. Ja, kom här. Jag ska äta där borta. Jag får lite extra pengar igår, så tyvärr kan jag inte äta där som vi lovar. Ja, det blir äta på mitt favoritställe på mcdonalds. Jag har tyvärr inte tid att äta här, så vi tar hem det här jag går in och hämtar maten, så äter vi det hemma, va? Vad ska du ha, va? En salladsfrös? Mer så. Man vet ju inte vad man gör med så här. Ha en Big Mac, va? Va? Skulle ni inte ha en Big Mac? Nej, det blir det ändå. Ska jag gå här. Jag har sett på den ställen. En fin ställe. Jag ska köpa den åt dig och jag bara ska ha pengar. Men jag går till. Fan. Men jag vågar inte krossa den, va? Det blir det sista jag äter på 3 dagar ganska. Ändå. Men jag har inget arbete, förstår du. Jag ska inte säga det på festträffen. Det här är min nya, va? Jag tror jag bor. Jag pissade den busken igår. Imponerad. En gång så hoppade jag över staketet där, men jag rev upp mina byxor. Det blev inte bra det. Men då kom här polismästaren och tyckte du ska använda rätt väg, fulljäv. Damerna fest, va? Men vad fan gick du först? Ja. Fel dörr. Kom här. Oj då. Jag kollar. Det stod på sig. Här är inte mig. Det är din, det är lite mindre än min. Det är inte blir. Nej. En liten present från mig till dig. Det där var listigt. Jag har sett på det här. Jag sitter fast dricka i små grejer. Kolla. Det var
Det var en liten rolig plastkyl. Precis så jag skulle vara 3 år eller något. Vad gott det här va. Ja, ska igår myser så. Nej, det kommer in. Jag ska. Nej, jag behöver den här. Tror jag. Ja, god. Familjemedlem, nämligen Mikael Wiehe. Ja, goddag. Goddag. Alltså, nu förstår jag inte. Är vi släkt? Ja, kan man tänka sig med Wiehe och Wise? Men Eller är det kanske lite långsökt? ja, jag tycker att det verkar aningen långsökt faktiskt. Ja. Men det kanske... Man vet ju inte, det kan ju bara vara tillfälligheter ändå, men... Ska jag gå? Ja, du kan faktiskt göra det. Där försvinner han, ja. Hej hörni! Gick ni redan? Jag sitter ju fast, ja. Sitt ner. Dörren är vägen. Jag är fastklämd. Pojkar! Bra till.